Hej! Nu ska vi ta och titta på alla lösningar till ekvationen y är lika med x minus 1. Om du skulle sitta och skriva upp alla lösningar du kommer på, alltså alla talpar, y och x, så skulle du få sitta ganska länge för att få precis alla talpar som uppfyller den här ekvationen. Men om man gör det grafiskt, alltså om man ritar den här linjen istället, eller ritar de här lösningarna i ett koordinatsystem, så kommer du märka att det blir alltså en linje av det hela. Det vill säga alla kombinationer mellan x och y som löser, som det uppfyller det här villkoret att y-koordinaten är x-koordinaten minus 1. Så prickar du ut alla så får du alltså en linje i koordinatsystemet. Och för att veta var den här linjen går så skulle du egentligen, eller överlag att veta var en linje går, så räcker det att du vet två punkter i den linjen så kan du veta exakt var den finns i koordinatsystemet. Men jag brukar göra som så att jag väljer alltid tre stycken punkter. Två för att kolla var den är och en tredje ännu för att kontrollera att du har räknat rätt. Det vill säga att ett misstag blir tre punkter på ett, som inte ligger i linje med varandra. Då vet du att någon har du räknat fel. Så en som en kontrollpunkt. Och när du börjar alltså med att välja olika x-värden. Och du får välja precis vilka som helst eftersom linjen högst antagligen kommer att gå så att den går igenom. Kommer att anta precis alla x-värden. Så välj sådana x-värden som är lätta att räkna. Till exempel 0, 1 och 2. Det lönar sig att titta lite hur den uppgiften ser ut, att vilka x-värden ska du välja. Har du till exempel bråk så lönar det sig att titta att du får heltalsen på y-koordinaten. Så det blir det lite lättare att pricka in punkterna. Så till följande gäller det alltså att räkna. Titta att vilket värde får y om vi kollar att x är 0. Det vill säga vilket detaljpar som uppfyller den här ekvationen när x är lika med 0. Så lägg in på x:ets plats en nolla. 0 minus 1 som är lika med minus 1. Alltså punkten 0 minus 1. Eller kombinationen mellan 0 och minus 1 är en lösning till den där ekvationen. Så den kan vi pricka in. 0 minus 1, den ligger där. Om x är 1, 1 minus 1, det är lika med 0. Det vill säga punkten 1, 0, den ligger på linjen. Punkten 1, 0, den ligger där. Nu egentligen vet jag var linjen går, men som sagt den tredje för att kontrollera att du har räknat rätt. 2 på x:ets plats, 2 minus 1, är lika med 1. Alltså punkten 2, 1, ligger på linjen. 2, 1. Det här behöver du inte göra om du inte vill, men det kan vara alltid att skriva upp dem så att du vet var du har dina punkter. Nu har jag hittat tre stycken punkter som uppfyller det här. Den där punkten uppfyller kravet, den punkten. Men här emellan finns det oändligt många kombinationer mellan x och y, det vill säga talpar, som uppfyller det här villkoret. Och för att visa precis alla så måste vi alltså visa det genom att dra linje. Det vill säga alla punkter på den här linjen uppfyller den här ekvationen. Lycka till med att rita linjer och hitta alla lösningar till ekvationerna.